Hit allesammans. Har ni det bra? Ja. Ni som sitter för nära en högtalare som låter för mycket, flytta er lite grann. Ni som sitter för långt bort, flytta er till en högtalare. Det ska vara en trevlig kväll. Vi kommer att gå lite grann som vi vill. Jag kommer stå här. Och här har vi Greger Sigebo. Och här har vi Jakob Petrén. Bägge dessa män är tyvärr inte mina. Jag har bara en av dem. Det är Jakob som är min på piano. Men det är så att bägge de här två är väldigt duktiga på att skriva musik. Och så vill jag göra lite granna av den här musiken och få lov att sjunga den. Och då tycker jag vi tar och fokuserar lite på vad julen handlar om. Maria. Maria födde Jesus. Hon fick reda på av en ängel att hon skulle få barn. Hur går det till när vi får reda på saker av änglar? Och Bibeln lär oss en del saker. En som heter Jesaja, han ramlade och blev stum. En som heter Zacharias, han ramlade och blev stum länge. Men Maria ramlade inte. Hon blev inte stum. Det var inte att hon var dum i huvudet. Tvärtom, hon var rätt förberedd på saker och ting. Hon var utvald och speciell. Maria, hon fick besök av en ängel. Och det står om henne i Lukas evangeliet att hon var inte förskräckt över att det stod en jättestor ängel framför henne. Hon var förskräckt över det som ängeln sa. Att hon skulle få ett barn. Och det skulle vara kungars kung. Och alla människors tröst. Alla människors hopp. Kungars kung. Tänk vad det måste vara speciellt där i Betlehem. När smärtan efter att ha fött ett barn hade lagt sig. Det måste vara alldeles speciellt och alldeles stilla. Skrik, sin första skrik. Och
stannar kvar vid krubban och i tanken den där natten. Det som jag faktiskt firar jul. Anders Nyberg har gjort en jättefin sång. I Betlehem, mitt hjärta. Miraklet stilla sker. Greger. Thank you.
finns en man som heter Ivan Driver. Han har förstått en hel del. Det här borde ha varit grejer. Och knöarna. Ja, och knöarna. Det talas om förlåtelse. Man ska förlåta varandra. Vi människor går ju lätt bort från det absolut goda och absolut riktiga. Vi vet vad vi ska göra, men så gör vi inte det. Och då är det så att Gud hjälper oss att hitta tillbaks och ger oss vårt värde tillbaks. Och det spelar ingen roll hur mörk natten är. För den här sången handlar om en long December night. Det handlar om den här röda som går precis när morgonrodnaden kommer. Det är precis det röda. När den nya dagen kommer, då får vi få ta emot den nya dagen och den nya glädjen, den nya kärleken. Long December night, Ivan Driver. Idet och undrar vad den här hemska julen var för någonting som alla sprang så mycket efter.
Jag tror inte Gud, att det var inte tänkt så riktigt. Vi ska ha det lite lugnt och lite skönt. Vi ska vara lite bekymmersfria. Här är en sång om bekymmersfrihet. Och inget blir väl mer än Cat Stevens Moonshadow.